Norrbottens fjällnära skogsreservat är en förbisedd skatt med sina stora väglösa fjällurskogar där vandraren kan uppleva vildmarken i ett ursprungligt taigalandskap. Under 5 års tid har jag i projektet De stora skogsäventyren besökt merparten av våra största skogsreservat. Men ett stort område var fortfarande outforskat, nämligen Pessinke fjällurskog i nordöstra Lappland. Här finns vidsträckta barrurskogar, lågfjäll och djupa ravindalar, en gång utmejslade av istidens vattenmassor. Att vandra här är som att kasta tillbaka till en tid då skogarna fortfarande var opåverkade av oss människor. Här följer min videodagbok från vandringen. Men tjena mors. Välkommen till ännu en film med mig. Här står jag långt upp i Lappland och håller på att bli uppäten av mygg och knott. Jag befinner mig i en liten by som heter Sjöjavara. Väldigt långt norrut den här gången. Så långt norrut man kan komma. Och nästan så långt österut man kan komma. Precis på gränsen till ett stort naturreservat som heter Pessinke. Som jag ska korsa den här gången. Det ska bli sjukt spännande. Jag har precis blivit avsläppt här. Jag fick skjuts hit till startpunkten av en kille som heter John. Som jobbar på guideföretaget Arctic Canoe Route. Som håller till här vid finska gränsen. Så jag vill bara börja med att tacka John för den här skjutsen. Grymt skönt att kunna få ihop den här turen. Jag har hållit på att kika på området i flera års tid. Men det är lite mäckigt när man ska börja på ett ställe och sluta på ett annat. Jag ska i alla fall gå från norr till söder. Rakt igenom det här området. Jag kan visa er här, det finns en karta med lite information. Här har en karta. Här befinner jag mig nu då, precis på gränsen. Så ska jag gå genom hela reservatet här. Ner, hit och sen ner till Parca Lompolo. Där jag har bilen. Och i början kommer jag följa en stig, men jag kommer att vandra ganska mycket i råträng också. Så att jag kommer vara ute då i 7-8 dagar. Får se hur lång tid det tar att ta sig igenom det området. Det visar sig. Men sätter väl igång. Jag följer en stig här nu som leder in i det här området. Jag ska försöka ta mig in en bit i alla fall. Ett par kilometer innan jag slår läger. Men det var väldigt lättgångigt här i alla fall. Och jag har verkligen lyckats få ner vikten på ryggsäcken den här gången. Och då ändå lyxat till en hel del med salamikorv och fiskeutrustning och allting. Men jag bär bara 11 kilo ungefär på ryggen. Så det känns som att man flyger fram nästan. Skönt, kan man röra sig obehindrat i terrängen. Det där var ju fint i och för sig. Kanske ska jag ta här då.
Håller batteri på den slutet. Sådär då. Äntligen. Man fått upp lägret. Ligger under myggnätet och tarpen och lyssnar på alla mygg och knott som surrar utanför. Det är midnatt. Och midnattssol. Det syns kanske inte så mycket på filmen här nu, men det är väldigt ljust ute. Och himlen är helt röd där borta. Riktigt läckert faktiskt. Men nu är det dags för sovsäcken. Jag ska försöka få några timmar sömn här. Kommer bli en lång dag imorgon. Så jag säger godnatt. Ses imorgon. Underbar morgon. Solen börjar titta fram här bakom molnen. Och jag ska göra lite frukost där. Packa ihop och starta vandringen. Det blir härligt att komma igång. Den första milen följde jag ett fyrhjulingsspår som samerna använde för att ta sig upp på fjället. I början gick vandringen genom vacker gammal tallskog med många grova tallar. Oskygga lavskrikor flög kors och tvärs mellan träden och följde mig nyfiket med blicken. En bit upp på höjd tog björkskogen vid, men den övergick ganska snabbt till öppen fjällhed där träden stod utspridda. Vädret var fantastiskt och myrorna fullkomligt kryllade av hjortron. Efter någon mil lämnade jag stigen och satte kurs mot Sattujakurs och Kursedal, som är en av Pessinkis mäktiga kanjoner. Jag fick dock slita ganska hårt genom snårig terräng med svärmande mygg och knott innan jag till slut hittade en bra lunchplats vid pålande vattendrag. Riktigt mycket knott där. Knott och broms. Jag var lite mindre upp på fjället, men så fort jag kom ner i björkskogen så bara svärmar det överallt. Nu har jag tänt min termacell här. Nu syns det ryker. Se om det gör någon skillnad. Fyll på lite vatten. Det är ganska ont om vattendrag där uppe på fjället faktiskt. Men här får en fin liten skogsbäck som rinner fram med riktigt friskt vatten. Jag tänkte jag köra lite lunchstopp här. Sen lunch. Kom ju upp ganska sent i morse, så att nu är klockan halv fyra, så att det är lunch slash middag. Och jag är på väg ner till
Sattuga Kursu, Kursudal. Har väl 2 kilometer kvar att gå ungefär. Och någonstans där ska jag läger. Men först ska vi se, som sagt. Wow! Här har ni Sattuga Kursu. Den är nästan 2 mil lång, den här canyonen. Otroligt mäktigt. Okej, så här har ni mitt läger. Jag kör ju med tarp och myggnät på den här turen. Dels för att komma ner i vikt, men även för att det inte behövs så mycket mer i skogslandet. Här är fullgott skydd. Och här inne är jag skyddad mot mygg och knott. Det här myggnätet sätts ju upp bara med en vandringsstav. Men det går också bra med att ha en pinne från skogen om man vill. Men i alla fall en vandringsstav. Myggnätet har vattentätt golv. Och där inne ser ni mitt uppblåsbara liggunderlag och sovsäck. Så ser det ut. Ja, sådär då. Sitter man i tarpen igen. I myggnätet. Återhämta mig. Det har varit en extremt tung dag idag. Eller ja, första halvan gick bra, men på eftermiddagen här så var det riktigt varmt och svettigt. Och enormt mycket mygg och knott. De har varit på mig här hela eftermiddagen. Flygit in i munnen och i ögonen. Riktigt vidrigt. Och det har varit ganska ont om vatten faktiskt. Har inte kunnat fyllt på så ofta faktiskt. Så att man har varit ganska törstig. Ja, men det går ingen nöd på mig. Man har ju lite whisky här. Och lite kolanappar. Ja, lakrisnappar också såklart.
Det är viktigt att lyxa till det här. Speciellt när det är tungt. Då behöver man lyxa till det lite grann. Blir man snabbt och bra i mörjan. Ja, nej. Ska vi krypa ner sovsäcken snart här. Så jag säger godnatt. Vill du då? God morgon, god morgon. Ännu en härlig dag. Bra väder också. Lite svalare. Lite molnigare. Tackar man för. Ska se hur vi ska gå idag. Så här befinner jag mig just nu. Och jag ska följa hela den här ryggen. Hela vägen ner hit. Till den här sjön. Och där ska jag testa att fiska lite. Det ligger två sjöar här. Och sen blir väl lägret någonstans här. Får se lite hur långt jag hinner ta mig. Så att det är planen. Hoppas jag kan få till några fina filmklipp så ni får se hur det ser ut här nere. Jag vet inte om jag fick med det på film riktigt igår. Det var svårt att filma ner i kanjonen. Men jag ska försöka ta mig ner och visa er hur det ser ut. För det är otroligt mäktigt, storslaget och vilt. Kör vi igång. Oj, oj, oj. Det här är balsam för själen. Hur vackert som helst. Det ser ut att vara ganska mycket vatten i jocken. Se om det går att ta sig ner här lite längre fram. Härligt, mygg och knott. Men jag har inte blivit biten så mycket. Så att myggstiftet funkar. Jag räknat ut att det funkar ungefär en halvtimme, timme. Sen måste man dra på nytt. Över rekommendationerna, men annars så blir man uppkäkad. Yeah.
Se om man kan ta sig ner här. Det är stup här. Hittat en liten djurstig här som ringlar sig ner. Det verkar vara älgar som har gått där. Fullt med älgspillning längs hela stigen här. Hör forsande vatten nu. Det är väl nära. Wow! Oh shit! Man vända. Ah, vilken mygga rakt i ögat. Ah. Oh. Djupt. En benknäckare terräng. Här kommer jag inte över. Nej. Sjukt. Träng. Det är precis en myr. Skam den som ger sig. Jag ska ner till vattendraget här. Och gå runt. Skulle jag ha gått ner lite senare, då hade jag hamnat perfekt. Istället så hamnar man i en salladsmix här. Har vi rucola, vi har bladspenat, vi har, ja inte fan vet jag, en jävla massa sallad i alla fall. Bara man inte retar upp någon björn som går här nere i snåren. Här kommer jag. Håll lönnan. Ur vägen. Här är riktigt djupt och fint. Blir sugen på att ta fram spöt här, men jag ska nog vänta ändå tills jag kommer till en liten sjö fram, längre fram som jag vill till. Jag måste upp en bit från vattnet. Jag måste komma förbi här. Oj, ja. Tjena. Fick jag med träd också. Kommer lite regn. Precis när jag var på väg upp. Ni ser ju. Där nere hur det ser ut. Det är alldeles för trångt här och brant.
Det är såna här stunder man verkligen uppskattar. Det här myggnätet. Här svärmar utanför knott. Jag brukar ha det, jag har det i ytterfack på ryggsäcken. Så jag snabbt kan dra upp det och sätta upp det. Det tar bara någon minut. En vandringsstav och några markspikar, allt som behövs. Så är det uppe. Så kan man sitta och äta i lugn och ro. Det är grymt skönt. Jag kommer fram till en sjö här nu. Jag ska försöka runda den. Och sen ta mig ner och testa att fiska lite igen. Men det är ganska mycket myr runt om här, så det är svårt att hitta någon bra väg ner. Men enligt kartan så ska det vara lite bättre på andra sidan här. Så att vi får se hur det ser ut där. Växlande väder idag verkligen. Det har regnat en hel del. Småregnat. Och så kommer solen fram. Och så regnar det lite och så kommer solen fram igen. Håller på så där. Det var skönt, nu börjar man komma in i den här sköna lunken. Helt tyst där ute. Inte människa. Och nu är jag verkligen mitt inne i Pysinki. Kolla här då. Hittade en sandstrand. Hur fint som helst. Långgrunt, jättefin sandbotten. En strandremsa, smal, som går här. Måste man ju bada också. Det är mycket som ska göras nu. Fiska, bada. Nu ska jag hinna med allting. Up. Fast not yet.
botten upp. Ja, se vad ska jag köra på någonting nu då. Den där jag testat, den fick jag ingen på. Här kanske. Här kör vi. Kom på vad det är. Det är mina bleka ben. Mina ben är så jäkla bleka så de bländar väl fiskarna under vattnet. Får gå och sola lite. Det är en riktigt fin öring här nere. Simma fram och tillbaka där. På Vibeöksbrinnan. Får se. Det är som en liten bäck som rinner här genom myren. Och jag såg en riktigt fin harr här. Vi är på toppen av Hallju. 551 meter över havet. Magisk utsikt. Vidsträckt utsikt. Det är 360 grader här.
över böljande skogar och lågfjäll. Obrutna skogar, gammelskogar utan kalhyggen. Jag ska gå över fjället nu här, ta mig över på andra sidan och ner i skogen igen. Ner till en sjö som heter Kursujärvi. Och där blir nästa läger. Jag ska stanna här uppe ett tag, njuta av utsikten, fika lite. Det är trångt, men det är mysigt. Ja, vilken kväll. Nu är jag mitt ute på en liten landremsa som går ut i en sjö. Som en liten sandås. Och jag har vattnet åt båda hållen. Och solen håller på att gå ner. Och jag försöker fiska lite. Tyvärr så går det inte så bra för mig med fisket på den här turen. Jag har försökt på alla sätt och vis, med alla drag jag har med mig, i olika sjöar, i olika vattendrag. Men det vill inte nappa. Fiskarna vill inte nappa. Och inte på hugget. Men det gör inte så mycket. Jag njuter ändå av lugnet, stillheten här ute i vildmarken. Jag har kommit ner nu i skogen. I barrskogarna. Det är tätare skog här, gran och tall. Så att det är så här det kommer se ut nu i resten av naturen. Väckt av morgonsolen. Klockan är 4 på morgonen. Vacker dimma som ligger över sjön. Oh, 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 oh.
Jajamän, det är jädra igen. Sjukt mycket gäddor här. Och igår var det helt dött. Jag nappade som aldrig förr. Man vill ju ha lite öring också. Nej, inte så stor, en liten rackare, gå tillbaks. Så, så, simma, simma. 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 De ligger i vasskanten här, runt hela sjön. Fått fyra gäddor nu. På en halvtimme, ungefär. Hon tog direkt. Den hann ju inte ens landa. Åh, det här. Nu vet du. Det kan vara en större. Det är sjukt mycket monsterbromsar alltså. Men så här feta. Attackera. Men nu verkar det som att fiskelyckan har kommit till mig här. Thank you.
inte storfångsten direkt, men en liten abborre. En liten abborre. Åh, jäkla gott. Tänk att det kan vara så gott. Okej. Taklampa på. Det blir mörkare och mörkare på kvällarna. Det är märkbart. Första natten ute, då var det ljust hela natten. Men nu blir det faktiskt riktigt mörkt några timmar. Ja, sista kvällen som sagt ute. Imorgon bär jag av hemåt. Sorgligt, men ingenting vara för evigt. Ja, Pesinki har bjudit på väldigt fin vandring, måste jag ändå säga. Gillar man att vara själv, så då kan jag rekommendera den platsen. Naturen här är väldigt varierande faktiskt. I norra delen så var det ju mycket björkskog och fjällterräng, som fjällhed. Medan här i söder så är det ju tätare och mer vidsträckta barrskogar. Krävande, ja. Speciellt nu också när det är mycket mygg. Men med strapatserna så kommer belöningen. Helt fantastiskt faktiskt. Jag tror det är få människor som känner till att vi har så här stora orörda skogar kvar i Sverige. För de finns bara här i och omkring fjällkedjan. Allt annat är ju påverkat av skogsbruk. Ja, det finns ju reservat i södra Sverige också som är med orörda skogar. Men de är ju väldigt små i jämförelse med skogarna här uppe. Och faktum är att Sverige har de största intakta barrskogarna i hela Europa. Det är egentligen bara Nordamerika och Ryssland som har större barrskogar med intakta ekosystem.
Det är helt fantastiskt faktiskt. Så de här skogarna ska vi vara rädda om. För det huggs mycket. Skövlas mycket. Bara i utkanten av reservatet här så går avverkningsmaskinerna varma. Ja. Så jag går och sova. Godnatt. Så mäktig skog här. Riktigt orörd gammel skog. Hur mycket död ved på marken som helst. Och riktigt grova tallar och granar. Jag gick här för en stund sedan så hörde jag någonting ovanför huvudet. Ett tunga vingslag. Vum, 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 vum. Tittade jag upp. Det var en kungsörn som lyfte precis från en talltopp. Och flög iväg. Det är så spännande att gå här alltså. Det finns verkligen någonting överallt att titta på. Kolla det här trädet. Gamla jättegranen som har dött. Ramlade omkull. En sån här gammal gran som ni ser här. Den har en viktig funktion i ekosystemet, skogen. Den fungerar som bostad åt en mängd olika djur, insekter. Den här granen kan ju bli flera hundra år gamla innan de dör och ramlar till marken. Och så ligger de kvar ytterligare 100 år kanske innan de förmultnar helt. Här är en till. Och där borta står 2 stycken döda granar. Fortfarande står upp. Där framme är en kåta. Jävlar, det var ren där inne. Satan i gatan. Jag är på att skita på mig. Trodde det var en björn först. Hörde någonting som bökade runt där inne. Oh my god. Ja. Då är man på väg tillbaks. Till bilen.
Det är mitt målgång, Parca Lompolo. Jag har varit ute en vecka i Pessinki. Så vackert område. Riktigt fint. Jag har väl 5-6 kilometer kvar här. Men jag vill passa på att rikta ett stort tack till mina samarbetspartners för äventyret. Naturkompaniet såklart, Packraft Sverige, Renier. Men också ett extra stort tack till John på Arctic Canoe Route som skjutsade mig till min startpunkt. Nu ska jag ta mig över en bäck här, sen är det väl stig resten av vägen tror jag. Vi ser. Balansera lite.